Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar finansminister Elisabeth Svantesson tillsammans med Skatteverkets generaldirektör Katrin Westling Palm. Deltar ju också generaltulldirektör Charlotte Svensson och rikskronofogde Fredrik Rosengren. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats, regeringen.se. Välkomna till den här pressträffen som jag har tillsammans med tre myndighetschefer. Det är Skatteverket och Katrin Westling Palm, det är Tullverket med Charlotte Svensson och det är Kronofogden med Fredrik Rosengren. Vi är här och för att berätta om att just de här tre myndigheterna nu kommer att stärka sina insatser för att motverka den organiserade brottsligheten. Och det ska vi göra tillsammans för att gå mot pengarna. Varför behövs detta? Kriminaliteten är ju systemhotande. Vi vet att den slår allt djupare rötter. Vi vet att den skördar människoliv. Det har gått så långt i Sverige så att barn skjuter andra barn. Många hederliga människor runt om i bostadsområdena i Sverige känner sig oroliga. Enormt många sprängningar. Och allt det här är vi väldigt beslutsamma om. Att den här utvecklingen måste vi vända. Det jobbar man naturligtvis med på helt olika sätt, på många olika sätt. Och vi kommer att berätta lite grann idag, eller myndighetscheferna, om hur vi ännu mer kan gå då efter pengarna. Det är ju främst gängkriminaliteten som vi ser det är ett väldigt systemhot. Och det handlar inte bara om ungdomar i utsatta områden, det handlar också om MC-gäng. Ibland kommer de lite i skymundan, men de är inte i skymundan, utan även de bedrar våra system och lurar skattebetalarna och finansierar sin verksamhet på det här sättet. Så vi ser att kan man komma åt pengarna så kan man också knäcka kriminaliteten. Dagens agenda är två delar. Först ska vi nämna och prata just om insatserna som då myndigheterna nu kommer att öka sin ambitionsnivå kring. Men också säga någonting kort på slutet om hur Tullverket och Skatteverket också arbetar av gällande säkerhetsläge. Att knäcka gängens ekonomi, det är ju också helt nödvändigt som jag sa för att då knäcka brottsligheten. Regeringen har bestämt sig för att på alla fronter göra allt vad vi kan för att trycka tillbaka denna. Vi måste strypa den här ekonomin. Någonstans mellan 100 och 150 miljarder beräknat den kriminella ekonomin omsätta. Det är enorma pengar, så att kan vi skruva åt kranarna på olika sätt så kan vi också motverka brottsligheten. Kort bara, flera åtgärder genomförs och har genomförts. Som ni vet, det pågår ett aktivt lagstiftningsarbete. En del lagstiftningar på plats och har verkat. Det handlar om resurser naturligtvis. Under flera år har pengarna till de olika myndigheterna i rättsväsendet till exempel, men också till myndigheter som står här bredvid mig, stärkts. Det är viktigt att vi har pengar och resurser att trycka tillbaka. Pengar är definitivt inte alls, utan handlar om lagstiftningsarbete. Och det handlar också om att myndigheterna får rätt verktyg för att göra det jobb som de behöver göra. Och till exempel så kommer vi att jobba just nu med en lagstiftning som handlar om att myndigheterna och vissa myndigheter ska kunna kommunicera mer med varandra om informationsutbyte. Vi vet att sekretessen är ju en stor utmaning på många sätt. Med detta ska jag lämna över ordet till Katrin Westling Palm på Skatteverket och ni får berätta hur ni nu ska jobba framåt och hur ni jobbar. Varsågod. Tack så mycket. Den målbild som presenteras idag, som finansministern sa, är ju en bred satsning för att förebygga och stoppa kriminell ekonomi. Och för att lyckas så måste vi ju verkligen samarbeta. Vi samarbetar bra idag, men vi måste göra det i högre grad. Och just vi tre myndigheter har ju goda förutsättningar, som sades här, att verkligen gå på pengarna och stoppa och dra undan benen och förutsättningar för finansiering av brottslighet. Och det är ju väldigt mycket tullen som gör det. Vi på Skatteverket prioriterar redan arbetet mot organiserad brottslighet och kriminell ekonomi och arbetslivskriminalitet också.
Men nu lägger vi in en högre växel och avsätter ännu mer resurser, men också försöker samordna oss bättre internt för att bli ännu mer effektiva. Och det här rör väldigt stora delar av vår verksamhet, både beskattning, brottsutredningsverksamheten, men också folkbokföringen förstås. Vårt främsta fokus är att förhindra att företag används som brottsverktyg. Det är ju så att den organiserade brottsligheten som vi möter utmärks av att den riktas mot staten och att företag spelar en central roll. Företag startas och utnyttjas sedan vid olika typer av upplägg. Till exempel momsbedrägerier eller härvor med svart arbetskraft. Och det här slår ju undan benen verkligen för alla de företagare i vårt land som gör rätt, vill göra rätt och som vill verka i en miljö med sund konkurrens. Mest effektivt är det om vi kan vara det vi kallar för grindvakter och stoppa den organiserade brottsligheten för att starta eller köpa ett företag som de sen tänker använda som brottsverktyg. Men det är också så att vi givetvis måste bli ännu bättre att ta tillbaka brottsvinsterna. För det är ju brottsvinsterna som driver den organiserade brottsligheten. Utan dem så finns det ju inget incitament till brottslighet kvar. Och här jobbar vi väldigt mycket tillsammans med Kronofogden. Företag kan ju se väldigt rätt ut på ytan och de kan ofta flyga under radarn för oss och användas för svartjobb, bedrägerier och mycket annat som jag sa. Och för att skaffa de här riktigt fina fasaderna så har den organiserade brottsligheten också tillgång till kvalificerade rådgivare som hjälper dem med uppläggen. Det vi ser framförallt just nu är stora problem med köp av befintliga företag där allt är registrerat och ser på ytan ut att vara i sin ordning. Det här kallar vi för historikbolag. Under det första halvåret 2023 så kontrollerade Skatteverket 450 sådana här företag där misstänkta personer hade köpt eller kontrollerat befintliga företag. Och det här ledde till beslut med att ta bort en eller flera registreringar i 80% av de här företagen. Så hur går det egentligen till när företag används som brottsverktyg? Ja, det börjar oftast med en oriktig eller kapad identitet som används för att kunna folkbokföra någon. Och sedan startar man och registrerar man företag hos Bolagsverket och sen hos Skatteverket. Och med den här folkbokförda identiteten så kan man då registrera det här företaget och därefter begå de här allvarliga brotten. Och i och med att de här historikföretagen är så här korrekt registrerade och så kan de verka på ytan utan att Skatteverket, att man behöver kontakta Skatteverket och allt ser bra ut. Och det försvårar vår upptäckt och ökar möjligheten till fusk. Och därför har vi, som jag nämnde, intensifierat kontrollerna med det resultat som jag nämnde mot köp av befintliga bolag. Så till sist, hur arbetar vi då? Ja, om vi nu ser att ett bolag bytt styrelse och vi har underrättsinformation där vi ser att den nya styrelsen består av målvakter med koppling till en pågående härva till exempel, som sen i sin tur har koppling till organiserad brottslighet kanske, så kan vi då återkalla bolagets godkännande av F-skatt, avregistrera för moms och arbetsgivaravgifter och sen skönsbeskatta bolaget utifrån den insättning som tidigare gjorts på bolagets konto i syfte att bygga upp en skuld för att sedan likvidera företaget. Sen lämnar vi tips till folkbokföringen om felaktigt folkbokförda och sen underrättelse till vår egen skattebrottsenhet om misstänkt penningtvätt och befarat brott mot målvaktsförbudet. Så går det till. Förlåt. I Tullverkets instruktion framgår att en av myndighetens huvudsakliga uppgifter det är ju att förebygga och motverka brottslighet i samband med in- och utförsel av varor. Men också att delta i det myndighetsgemensamma arbetet mot den grova organiserade brottsligheten. Och för att vara effektiva i det arbetet så behöver vi samverka med andra. Ett sådant samverkan är helt avgörande för oss. Så vi är väldigt glada över det här initiativet med en gemensam målbild. Jag tänkte börja med att säga några ord om Tullverkets resultat så här långt. Första halvåret i år har Tullverket beslagtagit mer cannabis och kokain än under hela 2022. Beslagen av amfetamin är nästan lika stora som under hela förra året. Sammanlagt så handlar det om 4,5 ton cannabis, kokain och amfetamin under årets första 6 månader.
Merparten av de här beslagen i år gjordes i Helsingborgs hamn. Det handlar om kokain i kylcontainrar från Sydamerika, men även i cannabis i lastbilar som anländer med färja till hamnen. Men vi gör också beslag i andra delar av landet. En trend vi ser är att legala transporter i den tunga trafiken allt oftare utnyttjas för storskalig smuggling. Vi har i våra kontroller också hittat stora mängder kontanter under 2023 som tyder på en betydande gränsöverskridande penningtvätt. Vid flera tillfällen har åtskilliga miljoner påträffats i kontanter, och det handlar både om införsel och utförsel av kontanter som antingen finansierar nya brott eller tvättas och försvinner in i den legala ekonomin. Och vi har precis nya siffror. Hittills i år har vi stoppat nästan 74 miljoner. Det är mer kontanter än vad vi stoppade hela förra året, då vi stoppade 72 miljoner. Så det här är en ökande verksamhet. Och anledningen till att jag vill nämna de här resultaten är att en av förutsättningarna är för framgång är vårt samarbete. Att vi kan samutnyttja våra olika befogenheter men också informationskällor. Det är då vi uppnår bäst effekt. Och sen vill jag också peka på det här med att legitima företag också utnyttjas som en del i den storskaliga smugglingen. Men förutom gränskontroller så bedriver vi också en insatsverksamhet. Vi vill ju inte enbart stoppa eller komma åt chauffören eller kuriren, utan också de som organiserar smugglingen och som tjänar de stora pengarna. Och våra insatser mot den grova organiserade brottsligheten, den kan ske antingen i insatser, breda myndighetsgemensamma insatser som leds av andra myndigheter, eller insatser som vi själva leder när det fokuserar just på vår brottslighet. Och Tullverkets insatsverksamhet bygger på att vi har en stark kedja från underrättelseverksamhet via vår kontrollverksamhet till tullkriminalen. Det här utgår från underrättelseinformation eller de här gjorda beslagen, där vi under utredningen ser en insats som en lämplig metod för att komma åt ett nätverk i alla dess nivåer och för att kunna identifiera även huvudmännen. Och den här insatsverksamheten, den består av insatsledare, spanare, analytiker, brottsutredare, operatörer för hemliga tvångsmedel och IT-forensiker. Och de här insatserna är såklart riktade mot grov eller synligen grov brottslighet och leds av allmän åklagare. Och vi ser ju i ljuset av den här nya målbilden att det här är någonting som vi behöver prioritera ytterligare i vår verksamhet. För Tullverkets del blir också ett värdefullt bidrag att möta målbilden den nya befogenhetslagstiftning som är på väg och som nu bereds i regeringskansliet. Den kommer att innebära förenklingar och en större tydlighet kring våra befogenheter och är väldigt efterlängtad hos vår personal. Avslutningsvis, eftersom fokus här är brottslighet kopplat till företag som brottsverktyg, så vill jag också lyfta det samarbete vi har med näringslivet. Vi bedriver en verksamhet som vi kallar för Samverkan mot tullbrottslighet, SMT. Det är en förebyggande verksamhet som syftar till att medvetandegöra företag om de sätt som de riskerar att utnyttjas på av kriminella. Och vi har under året ökat vår bemanning på det här området för att möta efterfrågan från näringslivet, men också för att kunna växla upp i flera delar av Sverige. En anledning är att vi ser en ökad risk för gränsöverskridande brottslighet också i norra Sverige, med anledning av den industriexpansion som ser där. Tack. Jag delar förstås regeringen och finansministerns bild och övriga myndigheters bild av utvecklingen och statusen kopplat till den organiserade brottsligheten. Och det föranleder också Kronofogden att kraftsamla. Jag vill idag ge exempel på fyra områden där vi kommer kraftsamla under kommande år. Det första området handlar om distansutmätning. Det är ju så att en ny lagstiftning förra året så har Kronofogden utökad hjälp av 22 000 poliser att mäta ut tillgångar hos personer, däribland kriminella. Och det är ju väldigt praktiskt. Det kan ju gå till så här att vid en rutinartad trafikkontroll så kan polisen i sina telefoner kolla om personerna som använder bilen, om de har skulder hos Kronofogden.
Har de skulder hos Kronofogden, då kontaktar de oss dygnet runt, året runt. Och vi hjälper polisen att utmäta de här tillgångarna. Det vanliga vi mäter ut, det är bilar, kontanter, kläder. Det är nog det vanligaste. De tillgångarna tar vi sen och säljer och betalar de företag och personer som de här personen i fråga är skyldig pengar. Och många gånger är det brottsoffer som får sina pengar. Det här arbetet betecknar vi hittills som framgångsrikt och vi kommer fortsätta att vässa våra arbetssätt månaderna och åren som kommer för att göra det ännu mer effektivt. Område nummer två som nämnts tidigare, vi kommer också utöka våra samverkansinsatser i det arbete som sker under ledning av polisen och de andra deltagande myndigheter som Skatteverket och Tullverket. Det här samarbetet är ju etablerat sedan många år tillbaka. Det är väl fungerande, det är effektivt och det ger resultat. Det tredje området handlar om att Skatteverket och Katrin var inne på det tidigare. Vi kommer också kraftsamla mot personer och företag som har skulder hos oss och som har eller kan ha kopplingar till den kriminella världen. Vi kommer granska det extra noga och vi kommer se till att de då förhindras att använda just företag som brottsverktyg. Vi vet ju om att det där är ett effektivt sätt att slå mot själva strukturen i den kriminella ekonomin. Avslutningsvis, inte minst, så fortsätter vi oförtrutet med att försöka hindra på olika sätt falska betalningskrav som riktas mot vår verksamhet och försök att hindra det här att hindra penningtvätt. Det gör vi på många olika sätt. Bra rutiner, men framförallt väldigt duktiga och kompetenta och vaksamma medarbetare som ser när det här kommer in. Men med åren också kommer vi kunna använda liksom digital teknik för det här. Så att vi är fullständigt dedikerat till den här uppgiften och beredda av att dra vårt strå till stacken för att vända den här utvecklingen. Tack. Tack så väldigt mycket. Jag tror att vi alla är medvetna om att det här är en svår uppgift att knäcka gängen och att komma åt pengarna. Men vi är övertygade om att det går. Och vi är också övertygade om att det är helt livsnödvändigt att vi gör. Det handlar i grund och botten om liv och död som jag började med. Men det handlar ju också om att väldigt mycket pengar som ska användas till andra saker nu går rakt ner i de kriminella fickor och göder också kriminalitet. Så den här målbilden som nu myndighetscheferna har talat om består egentligen av sex eller sju delar. Men det handlar om att öka, som vi sa, i större utsträckning stoppa att företag används som brottsverktyg till nästa höst. Det handlar om att fler kontroller, fler brottsutredningar ska komma på plats för nästa höst, alltså ett år framåt. Spåra och återta brottsvinster som man har varit inne på här. Och motverka infiltration och otillåten påverkan. Men också fortsätta, vilket ni tre tillsammans med andra myndigheter jobbar väldigt aktivt med nu, den operativa myndighetssamverkan. Där polis och era myndigheter och andra tillsammans kan verkligen komma åt pengarna. Och självklart också motverka falska betalningskrav och olika typer av åtgärder mot penningtvätt. Det här är en stor bred palett där vi nu är överens om att målbilden är att det här ska kraftsamlas och med målbilden att helt enkelt knäcka gängen och gängens ekonomi. Nu ska jag bara be både Charlotte och Katrin säga något kort om hur ni arbetar med säkerhetsläget. Sen ska vi släppa loss frågor. Mm. Börjar jag. Du kan börja. Bara lite kort. Skatteverket är en av 15 myndigheter som ingår i regeringens samverkansråd mot terrorism. Och som alla vet så annonserade regeringen med anledning av det ökade säkerhetshotet här i sommar att det arbetet ska bli ännu mer operativt. Och det delar vi den bedömningen. Och i den mån Skatteverket kan bidra där, de områden vi är inne i där är ju framförallt skatteutredningar där vi kan se penningtvättsupplägg som är ett där syftet kan vara att finansiera terrorism. Så det är ett perspektiv. Men sen ska ju vi också, precis som alla andra myndigheter, men framförallt vi 15 också fundera över och fokusera på hur vi kan skydda vår egen personal med anledning av det allvarligare säkerhetsläget. Och på Skatteverket har vi ju mycket information som är annans information, både företag och privatpersoners information. Så den informationen måste vi skydda extra mycket och det vet vi med anledning av de ökade cyberhot som vi har haft de senaste åren. Att det är en väldigt viktig uppgift. Så även på det här området så skalar vi upp.
Ja, det försämrade säkerhetsläget i omvärlden och terrorhotet påverkar ju också Tullverkets arbete. Hotbilden har breddats. Vi är ju också en av myndigheterna som ingår i samverkansrådet mot terrorism och leds av Säkerhetspolisen. Och vårt uppdrag i det sammanhanget är ju kontroll av in- och utförsel av varor. Vi har en roll att spela för att skydda Sverige mot att vapen och explosiva varor kommer in i landet och kan användas vid attentat. En annan sak som vi jobbar med är ju att titta på vad kommer hända härnäst. Tillgängligheten för vapen förväntas öka i spåren av Ukraina-kriget och därmed även smugglingen. Och här är det viktigt för oss att ha en väldigt god internationell samverkan. Det är också ett prioriterat område för oss utifrån rådande säkerhetsläge. Vi, precis som alla andra, försöker också vara extra vaksamma. Med anledning av det här säkerhetsläget vi har idag finns det som en del av Tullverkets dygnet runt verksamhet en aktuell lägesbild avseende vår egen verksamhet, de orter vi har personal på. Om något avviker uppmärksammas vi, och agerar vi på det och kopplar in de aktörer som behövs. Vi har en kontinuerlig samverkan med myndigheter som Säpo, Polismyndigheten och ISP. Den kontakten har också blivit tätare den senaste tiden. Vi utvecklar också vårt underrättelsebaserade arbete för att så långt som möjligt säkerställa att vi är på rätt plats vid rätt tidpunkt och kontrollerar rätt objekt. Tack för det. Då är... Ja, men då öppnar vi frågor. Och det kommer finnas tid både för frågor här gemensamt och sen även enskilda. Och vi går runt med en mikrofon så att det ska höras. Victoria kan komma ut i salen här också. Precis. Välkommen. Ja, tack. Är det någon som har en fråga allmänt så är det bara räck upp handen. Varsågod, Dagens Industri. Den stora delen av brottsvinsterna passerar ju bankkonton. Sverige har ett väldigt föråldrat system, en infrastruktur då i form av bankgirot från 1959. Vi har berättat här under året att storbankerna har misslyckats trots 7 års arbete och 1 miljard investeringskostnader att modernisera det här systemet. Så nu sitter man fast i ett system som inte duger för att upptäcka misstänkt penningtvätt, framförallt på företagskonton, säger polisen till exempel. Hur viktiga är bankerna i detta och vilka krav kan man ställa på dem? Ni hade ett möte här i juni där storbankerna var på Finansdepartementet för att berätta vad de gör för att modernisera det extremt föråldrade banksystemet. Är det inte viktigt att också ställa krav på dem? Jag antar att frågan har ställt till mig, kanske. Ja, nu är det ju det är finansmarknadsminister Niklas Wykman som har huvudansvar för den här frågan. Men det är ju absolut så att bankerna har ett stort ansvar och att det finns ett stort tryck på bankerna och att man jobbar rätt så aktivt. Jag vet om det är P27 du tänkte på. Ja. Nu är det ju inte så att det projektet har lagts ner helt och hållet, men det har inte kanske blivit hittills vad de har räknat med. Men självklart finns ett stort ansvar hos bankerna att motarbeta penningtvätt. Definitivt så. De är ju en huvudaktör i detta. Sen finns det andra myndigheter som också jobbar, till exempel Skatteverket, men bankerna har en inte andra myndigheter, det finns också myndigheter. Men bankerna har ju en jättestor uppgift och skyldighet. Fick du någon återrapportering? Nej, jag har inte fått det. Nej, jag har inte fått det. Så resolutionen fråga till finansministern och till Skatteverket då. Momsbedrägerier är ju någonting som används i hög grad av organiserad brottslighet. Hur ser ni på momsbedrägeriernas roll i den kriminella ekonomin och vad gör ni för att komma åt den? Jag kan säga någonting kort så får Katarina från Skatteverket berätta hur man jobbar operativt. Det är ju verkligen ett stort problem och enormt stora pengar i det här systemet. Och medvetenheten hos både oss i regeringen och på myndigheten är ju väldigt en stor medvetenhet. Och Skatteverket jobbar ju aktivt med den här frågan. Jag var själv i Skatteverket i Örebro här om veckan och pratar om detta och flera andra frågor. Men jag tänker att det är bättre att du, Katrin, beskriver hur ni operativt jobbar med momsbedrägerier. Eller mot. Ja, precis. Det är ju en del av vår kontrollverksamhet, precis som all annan kontroll. Men, och här har vi också lyckats ganska bra på senare tid med de upptäckter vi har gjort kopplat till karusellhandeln, kopplat till mobiltelefonhärvor. Så att, det tycker jag vi jobbar på bra. Men visst är det så, det är en komplicerad lagstiftning. Det är också kopplingar till internationell handel men också europeisk handel. Så att det behövs ganska mycket kontrollresurser på det här området.
Men det är en del av finansieringen av den, eller en del av den kriminella ekonomin. Så är det. Och vi jobbar också mer på, alltså Ekofin med finansministern kring den här frågan också. Det är en viktig fråga även på europeisk nivå. Att både stärka arbetet men också se till att vi kan byta information på olika sätt. Ni får gå. Varsågod. Jonathan Newton, Dagen. Det talas så mycket om högriskländer. Ingår det i det här på något sätt att man skärper tillsyn, kontroller, regler för överföringar av pengar till och från så kallade högriskländer? Här handlar det väl ganska kanske att lämna till myndighetscheferna som gör det här operativt. Men självklart är det så att man måste alltid gå efter risk och riskbedömningar. Liksom, var det störst risk att det görs fel och vart det finns en risk att pengar hamnar. Men jag antar att Skatteverket jobbar relativt brett. Vad säger du? Allt utgår från en riskbedömning som finansminister sa. Så det är basen för all vår kontrollverksamhet. Men när det gäller penningtvätt så för vår del så behöver vi börja med en skatteutredning och där upptäcker vi penningtvättsupplägg. Och där gör vi ju inte skillnad på vilka personer eller vilket land det är, utan det är, då hanterar vi det efter vad vi hittar. Så är det. Men det bygger ju på en riskbaserad underrättelse oftast eller annan riskvärdering. Men du kanske har något att tillägga där? Nej. Jag tror TV4 här vi gärna vill ställa en fråga. Ja, till fyrenheten som sagt. Carl-Oskar heter jag. Min fråga är till Kronofogden. Den här distansutmätningen verkar ju ha varit en stor succé sett till hur framgångsrik den har varit, hur mycket intäkter den har gett. Har ni sett några tendenser av att det mattas av, eller jag tänker om gängkriminella liksom, nu har märkt av det här och därför hittar strategier för att undgå de här utmätningarna, eller hur ser det ut där nu? Inte riktigt. Jag kan säga att vi har sett några tendenser att det har mattats av, men att det fungerar, att verktyget är väldigt effektivt, det vågar jag påstå. Men sen får man ändå komma ihåg, vi är bara början av det här. Vi är ett stort land. Det tillämpas kanske i största utsträckning just nu i storstadsområdena och kanske där är också behovet är störst. Men jag vill ändå gärna tro att det här kommer att spela roll, för att vi vet ju om att brottsvinster från kriminell verksamhet, en del av det vill ju kriminella omsätta i sånt som ger status och som syns som bilar. Och jag har också ett par varit ute och sett det här på plats på nätterna och jag kan konstatera att kriminella blev väl provocerade när de blir av med det som de har investerat i. Så att det här är effektivt, men vi har inte sett dess fulla potentialen. Jag tror mycket på det. Och vi måste också, vi och polisen måste fortsätta att effektivisera vårt arbete också, för det är ganska nytt för oss också. Så att så kan jag säga. Så. Okej. Några fler frågor allmänt, annars tar vi enskilda. Då tar vi enskilda.